Jag har här en låda där det ligger fyra uppladdningsbara batterier. Två är laddade och två är urladdade. Vi har en som plockar två batterier på måfå ur den här lådan. Hur stor är chansen att han tar de två som är laddade? Här tänkte jag göra ett trädiagram. Och så sen så tittar jag här då. Laddade. Urladdade. Sådär. Och det här första valet som man gör, även om han plockar två batterier på Mofo, så kan man tänka det som att han först plockar ett och sen ett till. Så det första laddade här, då finns det två stycken laddade. Det är våra gynnsamma utfall. Och totalt så finns det fyra stycken batterier. Urladdade, det finns två stycken av totalt fyra. Så här första valet, det är ett 50-50 val. Sedan då nästa val om man plockar det laddade batteriet först så är det ju att plocka nästa som är laddat eller urladdade. Och då finns det ju bara en, ett batteri av totalt tre stycken batterier. Här att plocka det här urladdade så finns det två av tre. Och för att plocka de här två då som är fulladdade. Så måste vi gå längs den här vägen. Att först plocka laddat och sen plocka laddat. Det här valet att plocka ett urladdat det är inte aktuellt. Så jag behöver egentligen inte göra klart mitt tredje gram, Utan det räcker ju att jag gör klart batteriet så här då. Okej. Okay. Så då tittar vi. så Sannolikheten. Två fulladdade. 2 fjärdedelar Multiplicerat med en tredjedel och Då blir det här 2 multiplicerat med 1 som är 2 Dividerat med 4 gånger 3 som är 12 Både 12 och 2 är jämna tal så De är delbara med 2 så jag kan dela med 2 där dela med 2 där och Det jag får nu här Det är 1 uppe i täljaren och en 6a nere i nämnaren så svar. Sannolikheten är en sjättedel.